Och här står ett vinnargäng från Willy som precis har utsetts i årets butikskedja i Retail Awards. Stort grattis! Hur kommer det sig att ni vinner det här priset, tycker ni själva? Alltså, jag tror aldrig vi tre har varit så tysta någon gång samtidigt. Vi är lite överraskade. Vi var jätteduktiga medfinalister och vi hade inte räknat med att ta hem den här pokalen, så att vi är jätteglada. Men vi tror att det här långsiktiga arbetet nöta på och tro på grunden i vårt koncept, att det har betalat sig. Varför trodde ni inte på er själva här då? Nej, men det var väl någonstans att det var duktiga medfinalister och sådär. Men sen är väl lite, vi är väl inte jättevana pristagare heller. Det är ju inte så att vi gödslar med det liksom. Så att, lite ovana och ödmjuka inför det. Så att jättekul såklart. Sen är det ju, det är klart vi fattar ju att det har gått väldigt bra för oss senaste åren och sådär. Så att det är vi ju medvetna om. Men jättekul att få den här utmärkelsen. Det betyder jättemycket. För det är som du säger, ni har gjort en väldigt fin resa. Kan ni peka på någon specifik faktor i det? Varför är Willys ett sånt starkt varumärke idag på dagligvarumarknaden? Jag får nästan bolla av frågan till Claes. Jag tror mycket av grunden är driften i våra butiker. Faktiskt. Nej, men jag tycker det är ju det här dagliga arbetet som alla våra medarbetare gör ute i butikerna varje dag. Det är ju ett stort maratonlopp det vi håller på med. Så att det här priset är ju 8000 medarbetare som sliter och kämpar där ute för Willys bästa varje dag. Liksom. Det är... Så nu ska ni fira med dem hela högen då? Eller? Ja, tricket blir väl att slå sönder den här i 8000 bitar, men det ska vi nog lösa det också. Stort grattis och lycka till framöver. Tack. Tack.